Och nu, mina kära vänner, blir det dags för del 2. Och jag beslutade att göra det här bygget i 2 delar. Den första delen tar upp själva byggandeprocessen och andra delen tar upp det allra roligaste enligt mig. Måla och vädra och sätta på dekaler. Det sista kanske inte är så kul, men det hör ju till. Så, då ska vi börja med att pre-shada. Och för er som inte vet vad en pre-shade är så går det alltså ut på att jag kommer måla med min airbrush. Måla på med min airbrush i panellinjerna, målar dem svart. För att sen då när jag målar med vanligt sen så kommer det svarta lysa igenom och panellinjerna kommer därmed att se lite mer sketna ut. Och sen så när det är klart så kommer jag göra post shading och då är det alltså då lägger jag lite vitt i färgen som jag kör med och gör på panelerna. Fast nej, vi kanske inte alls är säkert att jag kör det sista, för det här ska bli en grå draken. Och de gråa drakarna blev inte så hemskt solblekta som de gröna blev. Men nog om det. Nu börjar vi måla, tycker jag. Och vi kör med Tamiya XF1 matt svart. Som ni ser här blir det lite fel, men det gör ingenting. Det går att lägga över mer grå färg som man målar. Så det. Jag satt nämligen och var lite bekymrad för att jag gjorde lite för tjocka linjer. Och kanske skulle kört med mindre nål eller mindre lufttryck eller någonting, men det gör inte så mycket. Alla ni som känner mig på modellbygge och Scandinavian Modelers och andra grupper vet att jag tycker om att blanda mina färger själv. Istället för att köpa och ha 1120 burkar av olika kulörer och så vidare. Men då ska vi alltså ha i botten på draken Light Ghost Grey. Och det blandar jag ihop själv. Jag har Light Ghost Grey från Italeri här. Men jag har den bara till penselmålning och så vidare. Jag blir så lat så jag tycker egentligen bara om färdigförtunnade färger. Men då kör jag i varje fall 3 delar Badger Militaire Dusty Ground och en del Badger Militaire Rock. Med andra ord mörkgrå och ljusgrå.
3 delar ljusgrå, 1 del mörkgrå. Så kan vi inte misslyckas. Så. Jag har blandat lite färg till ovansidan, den grå. Drakar och viggar som målades gråa. Drakar och viggar som målades gråa hade en något blåare nyans i den grå färgen. Och det har jag försökt åstadkomma här i. Och använt mig utav följande färger ifrån Tamiya. Flat White XF2, Dark Sea Grey XF54 och Medium Blue XF18. Vi får blanda större delen XF54 och sen i med 2 små skvättar medium blue och sen en liten skvätt flat white. Det dumma med Tamiya är att jag har inga pipetter till färgerna här inne längre, så jag kan inte skriva upp vilken ratio det ska vara på, men säg 2 delar sån grå, så 1/3, 2 delar grå, 1/3 blå. Och sen, det blir mer än 1/3, men sen i med en liten skvätt vit för att ljusa upp nyansen lite, han blir så mörk annars. Och då kommer jag att använda mig utav Pledge, alltså golvpolish golvvax för plastgolv. Numera så är alltså vätska, det är en mjölkliknande grumlig vätska i den här nu, och parfymerad så det luktar nystädat om det när du börjar köra, men det påverkar inte lacken på något sätt jämfört med den som är helt klar. Så det enda är väl att era modeller kommer lukta nyskurat. Och ni ska ha på ett lågt lufttryck om ni kör med det här airbrush. Ni kan penselmåla också, det går bra. Men ni måste som sagt ha på ett lågt lufttryck, ungefär 10 psi eller mindre. Och ni får lägga på det i alla fall 2 eller 3 tunna lager innan jag börjar applicera dekal på. Jag tar nog och målar siffrorna istället, för jag tycker
Jag tror det kommer bli rätt mycket silvering på de här dekalerna. Jag kommer maskera ut lite, så återkommer jag. Så. Jag maskerade ut siffrorna här istället. Det blev lite... Trean blev lite ful igår, men jag har fixat till den hyfsat i alla fall. Man säger som så här. Till er nybörjare som kollar på den här, så är det väl bra att jag gör misstagen så att ni slipper göra dem. Och till er lite mer erfarna modellbyggare, så ett gott skratt förlänger livet, så ni borde egentligen tacka mig för att jag förlängt era liv. Ja. Nej, men nu fortsätter vi med dekalerna. Och jag, som jag sa innan, så har jag lite svenska kronmärken liggande som jag kommer använda sen i botten. Så får det räcka med dekaler för ikväll. Då imorgon så ska jag köra undersidan samt försegla dekalerna med lite klarlack. Och sedan på med en wash. Sen på med landningsställ och så är den klar. Jag är inte helt nöjd med trean, men ja, det får duga. Så, till senare.